Nu trodde du förstås att jag hade glömt måndagsfilmen. But no! Jag har bara haft lite annat att göra idag. Som kanske inte nödvändigtvis är roligt. Eller? Jo, faktiskt. Lite grann. Kul bild Paul la upp igen. Lustigt att det här är ett återkommande tema nu för tiden. En text på Black Diamond som om man då kisade och vände, spegelvände bilden, så kunde man säga att det även var texter till Molly och Keep Me Waiting. Och han påstår att detta var till första Kiss-skivan, så ja, spännande, spännande, spännande. Vi vet ju inte mer än vad han lägger ut, och knappt det, så vi får ju fylla i själva. Nåväl, idag är det dags för lite publikengagemang, så alla ni som tittar på den här filmen får en uppgift. Det är ju nämligen så att alla låtar är ju inte bra. Eller jo, många är ju det, men nej, inte alla. Vi kan väl vara överens om det. Alla låtar är inte bra. Men finns det någon låt som du inte borde tycka är bra, men som du ändå inte riktigt kan släppa, eller som du har någon sån där liten god relation till? Jag har en sån och jag tänkte droppa den strax. Jag skulle gärna vilja att alla som tittar på det här och tycker det är någorlunda intressant, eller bara har tråkigt på jobb eller vad ni nu gör för någonting, det kanske är något tråkigt program på tv, skriv i kommentarsfältet nedan, skriv den där låten som enligt alla konstens regler borde du inte tycka om den, men du gör den då. Jag hatar ordet, eller jag hatar beteckningen guilty pleasures, eftersom jag förstår inte varför man skulle lyssna på något som man egentligen inte tycker är bra av någon anledning. Alltså, jag har ju lika mycket skivor med andra band som jag har med Kiss, och ingen av de skivorna skäms jag för att jag äger. Jag äger ingen så kallad guilty pleasure, eftersom jag bara äger skivor som jag genuint tycker är bra. Däremot så är då en låt med bandet Kiss, ni vet de skräckrockarna med blod och eld och demoner. En låt där borde inte vara bra. Jag borde inte tycka om den, för att texten är infantil och låten i sig är rätt svag. Men den har någonting som gör att jag älskar den ändå. Naturligtvis kommer den från rätt tid och så vidare för min del. Och jag älskar live-versionen av den när den går i breaket, som blir lite speciellt eftersom det dras ut lite mer än vad man gjorde i studio och så vidare. Så min låt som jag inte borde gilla, men som jag tycker lite för bra om faktiskt, det är Bang Bang You. Och ja, inga kränkande kommentarer nu till någon annans sån här konstiga låt, utan bara, jag vill bara veta vad du har för speciell låt, och vad du tycker om andras, det intresserar mig inte. Jag vill veta din love to hate, hate to love, är din favorit konstiga låt. Så sätt igång geniknölarna och börja jaga katten ur huset, och så skriv någonting i kommentarsfältet, för jag jobbar kväll ikväll och det kommer att bli långsamt.